träna på framtidsvapen? Eller? Framtidsvapen, framtida taktik eller så. Framtida teknik. Om vi hade den här tekniken, hur skulle vi göra då? Hur skulle vi agera då? Nu kanske det ser ut som jag sitter i ett helt vanligt, tråkigt rum med en ganska fin tavla. Men det gör jag inte, för jag är på Totalförsvarets forskningsinstitut. Och här kommer man inte in hur som helst. Man måste anmäla sig, visa lägg och det är vakter och det. Jag är i alla fall här för att träffa Sinna Lindqvist. Också. Hej, hej! Hej, Sinna! Det är också som såna här spärrar man har i tunnelbanan. Där man måste blippa sig in. Ja, det här är... skyddsobjekt. Men är det hemlisar eller? Ja, det görs en del hemlisar. Det görs en hel del hemlisar. Handlar det om liksom vårt lands säkerhet, rikets säkerhet? Det handlar om rikets säkerhet. Ja. Du forskar? Jag forskar. Mm. Mm. Och det handlar bland annat om stridspiloter? Ja, att utveckla träning för stridspiloter. Ja, träna deras luftstrid. Mm. Fast inomhus. Så de tränar i en simulator. Ser det ut som ett litet plan? Känns det som att sitta i ett plan? Tillräckligt mycket känns det som att sitta i ett plan. Mm. Det vill säga att man får kliva ner i en cockpit. Fast man har ju inte ett stort plan, utan det är verkligen bara som en liten tunna eller vad man ska säga. Ja. Som ser ut som en cockpit. Mm. Det finns styrspakar och gasreglage och skärmar med gränssnitt och sådana saker. Mm. På ett sätt som stämmer överens. Men sen i övrigt så finns ingen sån här att de rör sig. Eller så. Och sen så tittar vi på hur kan vi stötta dem i deras träning. Efter ett sånt kört pass, då behöver man gå igenom vad var det man gjorde rätt, vad var det man gjorde fel. Ja. Varför ska man träna i såna istället för ut i verkligheten, upp i luften? Dels är det dyrt att flyga. Och vissa saker är... krävs det så pass många piloter och plan i luften för att kunna träna. Mm-hmm. Så då finns det inte ens tillräckligt så många piloter och plan kanske. Nej. Tillgängliga för träning alltså. Aha. Flyger olika formationer och sånt då? Formationer, men också om man ska träna mot en motståndare så måste man ju ha någon som då i sådana fall skulle spela motståndare. Ja, just det. Så, och dessutom, och då blir det ju direkt kanske farligt också. Ja. Men sen är det också så att man kan träna saker som inte går att träna på riktigt, för det finns inte ens på riktigt. Träna på framtidsvapen? Eller? Framtidsvapen, framtida taktik eller så. Framtida teknik. Om vi hade den här tekniken, hur skulle vi göra då? Hur skulle vi agera? Och sen så är det så att om man skulle träna vissa saker i luften, alla nationer tittar på varandra och ser, varför gör de sådär? Ja, de tror att någon har ett sånt där vapen. Okej, okay. Så då gör man inte det, utan då gör man det liksom lite dolt. Men vad är din del i det här? Är du med liksom i utvärderingsskedet då, eller är du med i... Vi tittar på en del gränssnitt för att den operativa gruppen ska kunna sköta sitt arbete väldigt enkelt. Eller ta fram nya gränssnitt för att kunna stötta piloterna efter att de har kört ett pass, så att de kan hitta de... rätta situationerna som man behöver liksom gå igenom igen. Vad tänkte du där? Vad gjorde du? Varför blev det så här? Och hade vi kunnat göra annorlunda eller så? Men det kan också handla om lärandeaspekter. Alltså träningsaspekter och lärandeaspekter. Man kan säga att du jobbar för att det ska bli... att man ska få ut mer av den här träningen. Ja, som precis. Pilot, att precis. Göra det bättre och... bättre, jag vet inte, jag behöver inte hitta några mer ord än det. Kanske bättre. Nej, men bättre, mer effektivt. Man vill kunna veta att man tränar på ett bra sätt och att man faktiskt förbättrar sig eller att man lär sig någonting nytt, relevant, som är viktigt. Ja, men och det där är ju ingenting man vet från början. Nej. Hur en stridspilot på bästa sätt ska träna i en flygsimulator. Nej. Sinna, ja. Tusen tack. Tack själv, Karin. Det var kul.